Alltså, fattar ni att vi ska till New York? Ja. Jag fattar inte var vi ska ta vägen. Alltså, förstår ni var vi ska ta vägen? Aha! Men då kommer vi till toan. Ja, det är toan bara. Hej då, tack så mycket. London baby. Yeah. Johanna har blivit utvald för en så här extra kontroll innan planet. Kul. Hej. Alltså, det är 8 timmar 10 minuter. Det tar så jäkla lång tid. Alltså, jag önskar att det fanns någonting man kunde göra för att det skulle bli lite snabbare. Ja, är det det? Har du det? Vadå? Åh! Vi är framme! Jag ska bara gå upp till... kaptenen och säga att han kan landa nu. Thank you! Bye! De har gjort av med Lillos och Johannas väskor. Så att nu ska vi få upp. Men du Lillo, tänk om du får en massa stålar så du kan köpa nya kläder. Så jag kommer inte tillbaka? Jo. Nu har vi fått sova, vakna jättetidigt och gå upp och ska gå och käka frukost. Och det är verkligen så här att de säger det, New York är ju the city that never sleeps. Är det inte så? Det känns ju verkligen så. Alltså, de höll ju på att borra och gräva och man ha sig. Ju, alltså, bussar och folk som tittar och flygplan och allt. Här i New York så bor det lika mycket människor som det gör i hela Sverige. Den var ju ändå schysst, eller den frukosten. Open Kitchen heter det, eller hur? Ja. Då säger vi att den var OK. Okej, nu är vi framme på Rockefeller Center. Såklart 20 grader varmt ute och en isbana bara i år. Men nu är det så här, jag är ju jättehöjdrädd. Jag filmade faktiskt en gång när jag och Johanna var i Köpenhamn när vi skulle gå upp i ett litet kyrktorn och jag bara såhär bangade. Aj, fan, alltså jag tror fan inte jag fixar så. Nu ska vi liksom upp där uppe. Alltså det finns en risk att jag kommer bli jätterädd. Så ser det ut när kameran åker igenom en scanner. Alltså kolla! Empire State! Alltså jag är faktiskt rätt så stolt över mig själv som klarar detta så bra. Eller hur? Duktig du är! Då har vi gjort en rock nu, Johanna, är du nöjd? Alltså jag är sjukt, men vi glömde hångla. Man måste alltid hångla på Top of the Rock. Det är liksom, det står där när man går in faktiskt. Ja, det står faktiskt i varningsskyltar och glömmer ihop. Ja, du, var många det så tycker du är snygg idag. Och ändå har jag pyjamas på mig. Ja. Elitlöpare. Jag fick precis några bilder med dem. Jättebra, tror jag. På väg in på en så här tunnelbanestation / köpcenter. Eller som heter The Oculus. Så sjukt fet byggnad. Så ligger då det nya World Trade Center och
såhär, the memorial, alltså minnesplatsen då för där de gamla World Trade Center stod. Nu ska vi hämta ut min nummerlapp på en såhär sjukt stor mässa. Och som vanligt när det gäller familjen Gartmyr så är vi här 3 timmar innan de stänger. Bus. Yep. Tomorrow. All right. Perfect. Nummerlappen hämtad. Alltså, jag har nummer 3078 av 73 900. Det är rätt många som springer. Nu ska vi gå och hämta t-shirten. Som New Balance ambassadör är det ju väldigt, väldigt viktigt att gå igenom New Balance monter. Alltså, det går ju inte riktigt att beskriva hur stort så New Balance område är, men alltså det är ju... helt sjukt! Det här kanske är fånigt till de flesta, men för maratonlöpare så är det så här, den obligatoriska bilden när man har hämtat sin nummerlapp. Folk står liksom i kö för att stå framför så här olika grejer. Så att nu får ju mamma ta. Så nu ska Johanna ta med mig där. Det här är så galet, för det är så här. När jag och Johanna träffades så bodde jag tillsammans med en kompis som heter Johan. Johan och jag var typ så här bästa kompisar. Och grejen var att sen när jag träffade Johanna så flyttade jag och Johan så här. Och sen har Johan flyttat till New York. Så nu bor Johan här och det är Johan! Alltså, hej Johan! Shit vad kul att se dig! Åh, vad roligt! Detta är Johans motorcykel. Alltså den är ju så jäkla fin! Johan har tagit oss till en såhär super hit område på Manhattan som heter Greenwich Village. Det är såhär massa såhär... Ja men det är såhär mycket hippa människor. Passar jättebra för Johan har vi ju konstaterat att han är mycket coolare än mig. Han bor i New York, jobbar som bartender, kör en fet motorcykel, har armarna fulla med coola tatueringar. Johannas pappa var här på typ 60-talet. 70-talet. Och nu har Johanna... 69 var det. 60-talet. Och då har Johanna så här, då hade de en film. Så det här har skrivit ut en bild från den filmen när han var här. 69, 79, 89, 99, 109. Alltså det är nästan 50 år sedan. Det är 49 år sedan. Alltså är det konstigt att gå runt i New York med en hjälm och bara... Kan aldrig vara för säker, eller? Ha det gött, Johan! Jag kan inte fatta det. Imorgon så det blir dags för New York Marathon. Jag tänker att vi tar det i nästa avsnitt istället.